I den här videon så kommer jag lära dig hur du köper aktier. Perfekt för dig som är nybörjare. Tjena, mitt namn är Marcus och det är jag som driver Spara Cash. Spara Cash är en sida för dig som vill lära dig mer om investeringar i aktier, fonder och mycket annat. Perfekt för dig som är nybörjare, som vill lära dig mer och som är ny på det här med att investera dina pengar. Så prenumerera på den här kanalen och gå in på sparcash.se om det är så att du vill lära dig mer. Nu kör vi igång den här videon. Att köpa aktier, det är jäkligt lätt. Jag skulle nästan kunna säga att det är lättare att köpa aktier idag än vad det är att gå till ICA och köpa Snickers. Så varför vill man äga aktier? Jo, det är ju dels för att tjäna pengar. När du köper aktier så köper du en del av ett företag. Vad det innebär är att du faktiskt har rätt till att påverka det här företaget. Du äger alltså en liten bit av företaget, du blir alltså en aktieägare. När du äger aktier, ja men då har du rätt till att få en del av den vinsten som det här företaget gör. Inte alla företag delar ut sin vinst, men många av dem gör. De här större, stabilare företagen, de gör det. Så varje år eller varje kvartal så kan du få ta del av deras vinst som kanske ökar över tid. Vilket gör att du över tid får mer pengar eftersom att företaget gör mer vinst. Så med åren så kan du tjäna ganska mycket pengar på att investera de här aktierna. En annan fördel är att över tid när företaget tjänar mer pengar så ökar förhoppningsvis priset på aktierna. Så att du när det är dags att säljer med en ganska stor vinst. Och där har du också tjänat pengar. Smart va? Det är några fördelar med att köpa aktier. Det finns också nackdelar med att köpa aktier. Tänk på att det är en ganska hög risk. Så att det finns en stor chans att du förlorar pengar också ifall det är så att du inte riktigt har koll på vad för typ av aktier du köper. Bland annat, företaget kan gå i konkurs och då är det så att du förlorar hela din investering. Det är inte så troligt kanske att det gör just det, men det finns ändå en chans. Tänk på det. När du investerar i aktier så går det ganska fort uppåt och det går ganska fort neråt. Det är hög risk som sagt, så tänk på att du kan förlora pengar ganska fort. Det var lite kort om aktier, så jag tänker att vi hoppar in på nästa ämne för att ta oss ett steg närmare hur du köper aktier. Och nästa steg till att kunna köpa aktier, det är ju att du ska ha ett konto. Alltså du måste ha ett bankkonto som du kan köpa aktier på. Och det jag rekommenderar är att du har ett konto på exempelvis Avanza Bank eller Nordnet Bank. Det är 2 stycken aktiemäklare som är fokuserade på att köpa och sälja aktier. Och gör det ganska enkelt för dig att kunna handla aktier genom. De här 2 mäklarna gör det gratis för dig att köpa aktier på Stockholmsbörsen. Så är du ny kund, då kan du handla upp till 50 000 kronor eller 80 000 kronor när du är ny kund, helt kostnadsfritt. Var dock medveten om att det här endast handlar om Stockholmsbörsen, så kolla vilken lista som den här aktien är listad på innan du köper dina aktier för första gången. Så att det verkligen är kostnadsfritt utan den här courtageavgiften. När du har registrerat dig och öppnat ett konto på en sån här bank för att köpa och sälja aktier, ja, då är du redo för nästa steg. Nu när du väl har ett konto registrerat på en nätmäklare så är det dags för nästa steg. Och det är att öppna ett skatteskal. Alltså en liten låda som du ska förvara dina aktier eller fonder i. Och när du registrerar dig på Avanza eller Nordnet så är det nästan alltid så att det första vanliga kontot öppnas som kallas ett aktiefondkonto. Och det är den vanliga traditionella typen där du skattar 30% på vinsten. Du kommer förmodligen bli frågad också över att öppna ett investeringssparkonto eller en kapitalförsäkring. Det allra vanligaste idag, ifall man handlar svenska aktier, det är att man har dem på ett investeringssparkonto. Är det så att du vill lära dig mer om hur de här olika kontotyperna fungerar så länkar jag en artikel på SparCash här nedanför som enkelt förklarar skillnaden mellan de här 3. Men i den här videon så rekommenderar jag att du kör på ett ISK, alltså ett investeringssparkonto. Så nu går vi vidare till nästa steg. Hitta aktien. Alltså vilken aktie ska du köpa? Du måste ju göra ett aktivt val för vilken typ av aktie som du är intresserad av att köpa. Och då kanske du tänker, ja, ska jag ha svenska aktier, ska jag ha amerikanska aktier, ska jag ha utdelningsaktier, ska jag ha investmentbolagsaktier? Och det är ganska svårt att veta. Det finns en drös olika aktier. Det är ganska svårt att välja liksom vad man ska ha för typ av aktier. Men på Avanza och Nordnet så har de olika aktielistor så du kan filtrera ut och kolla och fundera på vilken aktie det är som passar dig bra.
Du kan exempelvis filtrera efter hur många som äger den här aktien eller hur pass bra de har gått på 3 månader eller 3 år eller annat. Och där kan du då göra ett val själv utifrån vilken typ av aktie som du är intresserad av. Det jag brukar tipsa nybörjare om är att köpa ett investmentbolag kanske. Det är alltså ett företag som i sin tur investerar i andra företag. Exempel på 2 stycken vanliga investmentbolag, ja men det är Investor och Industrivärden. Det kan vara ett bra tips för dig att börja på. Är det så att du inte känner dig redo för att köpa aktier, men det är helt lugnt. Du kan läsa någon bok om aktier eller annat och sen så kan du börja med att köpa en fond istället. När du väl har bestämt dig för vilken aktie du ska köpa, ja men tänk då också på hur länge ska du äga aktien? När ska du välja att sälja av den här aktien? Eller är det så att du ska äga den hela tiden? Alltså for life. Det är helt upp till dig att bestämma. Nu är det dags att du ska köpa aktier. Så jag tänkte visa dig hur det går till. Är du inte redan kund på Avanza så finns det länk här nedanför, så kan du klicka dig in på Avanza och registrera dig. Och sen så är det bara att tuta och köra. Så nu hoppar vi in på hur man köper aktier på Avanza. Så jag börjar med att logga in. Så klickar vi här på sökrutan och sen söker jag på en aktie som jag har, vilket är Plaid. Klickar vi in på Plaid. Så. Och sen trycker vi på köp. Nu visar jag den förenklade köprutan på datorn på en aktie. Så om du klickar på inställningar här så kan du se att du kan välja en förenklad vy eller en standardvy. Men nu tänker jag vi börjar med den enklare aktievyn för hur du köper och så går vi igenom den. Först har du konto. Det är alltså vilket konto du vill köpa aktier på. Här får du upp exempelvis om du har ett vanligt aktiefondkonto som vi ser i botten. Eller ditt investeringssparkonto. Om du inte har ett sånt så öppna ett sånt. Eller en kapitalförsäkring. Jag väljer att köpa aktier på mitt investeringssparkonto som heter långsiktig. Här ser jag redan hur många aktier jag har på det här kontot. Och du kan även se då din snittkurs, din inköpskurs. Är det så att du inte har aktien, då kommer det bara stå antal på kontot 0 stycken. I belopp, då matar du in hur mycket du vill köpa aktier för. I mitt fall så säger vi 100 kronor. Det Avanza gör åt dig då är att i antal så fyller den automatiskt i hur många aktier du har råd att köpa för det belopp som du har matat in i det tidigare fältet. Och den färdigfyller också då vad det kostar att köpa aktierna. Och ja, en aktie kostar just nu i Plaid 72 kronor och 20 öre som den har färdigfyllt här. Så ifrån 100 kronor som jag ville köpa aktier så har den räknat ner automatiskt till 72 kronor. Nu ser jag här att jag hade ordervillkor öppnat och det är någonting vi kan ta bort. För att köpa de här aktierna så trycker jag bara på köp. Jag finner det ganska ironiskt att jag gör samma misstag som jag själv har pratat om att man inte ska göra. Om du vet vad det är för misstag så skriv en kommentar nedanför. Och där så gick de igenom och jag har nu köpt en aktie i Plaid. Scrollar vi ner så ser vi här, dagens avslut, att vi har köpt lite aktier i Plaid. Det var inte svårare än så. Grymt, nu har jag visat dig hur man köper aktier. Så nu är det upp till dig att ha tålamod. Tänk på att aktier har en hög risk. Så fundera på hur länge du ska äga dem. Och rekommenderat är ju att man har aktier i minst 3-5 år. Eller att man ser det som en sparhorisont. Att pengar du investerar i aktier, ja, men det är pengar som du ska klara av att vara utan i 3-5 år åtminstone. Tänk på det, ha det i åtanke. Det kommer svänga över tid. Det går väldigt mycket upp och det går väldigt mycket ner. Så ha tålamod när du nu har de här aktierna. Så jag hoppas att du lärde dig någonting med den här videon. Och är det så att du gjorde det, ja men ge mig gärna en tumme upp då. Och prenumerera gärna på kanalen ifall det är så att du vill se mer av den här typen av videos.
Och är det någonting mer som du undrar över som jag kanske inte har svarat på i den här videon, ja, men skicka gärna en kommentar här nedanför så kan jag svara på den. Kolla gärna in på sparcash.se så finns det säkert fler guider som du kan lära dig av ifall det är så att du vill lära dig mer om investeringar. Så tack så mycket för att du har kollat på den här videon, så hoppas jag att vi ses i nästa. Ciao!